Ages ago, people used horses for transport. From the knowledge acquired by the use of electronics, the motor changed the idea of distance. From the present toward the future. There's no going back, right? The specialists at Scania have taken that step. Doing it again. 3, 2, 1. Fire. It's elegant, but robust at the same time. It's like, woof. Amazing, the shape. It's smooth, clean shape, but you know, it's a tough character. You know that this will not disappoint you because it will work the whole time. It will be there. Vi startade med ganska blankt papper. Vi visste inte riktigt hur mycket arbete det skulle bli. Och sen är det då första skarpa projektet då vi inte kan sätta en förare bakom hytten. Alltså det är nytt, det är konstigt. Min önskan om att mindset i det här projektet det är att vi ska ta hjälp av experterna så vi gör rätt saker och sen ska vi fixa så mycket som möjligt själva då, i verkstaden. Vi visste inte från början vad vi inte visste kan man säga. Tidigare projekt har vi alltid kunnat falla tillbaka på att vi har en förare, en säkerhetsförare på plats, men det har vi inte nu. Men med vägen så har vi också upptäckt sådant som vi inte visste att vi skulle upptäcka och det är ju därför vi forskar. Och tidsspannet vi har fått är ungefär ett år. Och det är ju väldigt kort om tid. Man kan fundera på varför gör vi det här? Våra tänk var att när autonoma fordon blir mogna och går ut till kund, då behöver vi förstå vad kunderna vill ha. Och det innebär att vi måste någonstans börja och utforska vad kunderna vill ha. Det här är vårt första försök till att säga det här tror vi är bra för er och sen vill vi få respons tillbaka. I början fick vi se lite skisser på hur det skulle se ut och det såg väldigt underligt ut. Det var helt nytt för oss att se. When starting a project like this, you have to know the background. You have to have an idea what is the goal and why are we doing this. Well, at the beginning, as I said, we had different type of ideas. A little bit more like a robot, simple shapes, asymmetric, trying to find, as I say, this type of language, what we want to show. Something that is completely different. You can go for a more soft or organic. You can go for a very square or sharp, or you can go for something in between. We have talked about this issue that if it looks like an animal or something like this, like a bulldog with the eyes, when the light is shining there, it also has a character, that has an identity, an image, so that's important. I mean, you cannot create like a really nice, friendly animal that works in the mining. I mean, has to have the same type of character. That has to be like this, has to reflect. The expression should be, this is the right thing to use in a mine. Det som är speciellt med en gruvmiljö är att den är ju lätt att automatisera. Man kan ju liksom påverka miljön så mycket. Vi har ju kontroll över hur breda ska vägarna vara. Vi kan säga att ja, men vi har en bökig situation här, den vill vi undvika. Då kan vi alltid bygga om. Det kan man ju inte göra ute i verkligheten. Och det kommer säkert komma lite grejer också när vi börjar. Ja. Alltså när vi börjar rita och skissa och bygga. Alltså hur ska vi... En av svårigheterna när man arbetar i så här breda projekt, det är ju det att man behöver många olika människor med många olika kunskaper. Vi har ju alltid från tekniska doktorer till liksom vanliga ingenjörer som mig. Som ska försöka komma överens om hur man bäst ska bygga det här systemet. Ja, det här är en gruvbil som jag ska köra eller fräsa. Jag läser in en CAD-fil och jag bereder ett tebis och gör fräsbanan. So everything that we do right now, it's a new scale, it's a new proportion that we have never been working with. And then it's really important that we can compare it with the real models of full scale. This is the computer rack, which we will pull out to the side of the vehicle to access all the electrical components, such as computers, network devices, 4G modems, everything we need. Vi kommer att göra så att det här blir en tät miljö för elektronik, styrenheter
etc. Och då har vi utgått från en standard NTG G14 hytt. This will go here. Och vi kommer leverera den här som en grundfärgsmålad hytt. Förlåt, vi ska inte kalla det för hytten. Vad kallar vi den nu? Ja, hytt. Hyttmodulen, eller fronten. Jäklar, vad fint det blev. Ja. Mm. En autonom bil handlar ju mer om mjukvara än hårdvara. Får ringa hit styling så de får komma och titta. Bilen ska agera rätt på det den ser. Men från min sida med hårdvaran är ju att den ska ju ha möjlighet att se. Det blir väldigt viktigt hur vi placerar sensorerna och att de täcker varandra. Att kanske en kan få gå sönder så är det en annan som täcker upp för den. När det inte finns någon ratt längre, det sätter ju liksom fingret på att man kan inte slarva med säkerheten. Vi har byggt i många säkerhetssystem. Det får inte ske någonting när det sitter en förare som kan stoppa. Det är tre olika typer av sensorer som finns runt hela bilen. De är olika lämpade för olika uppdrag. Och allting ska ju hänga ihop. Det får styling se till att det blir någon helhet. Där. Vi har 7 stycken kameror. Det är en laserstråle som sveper över omgivningen. Ljuset reflekteras och registreras. Radar, allt som vi måste integrera. Vi har radar fram, bak och utsidorna. Ja, men, kan du? Informationen från de här sensorerna försöker man ju lägga ihop. Fan, hur gör man det här på ett begripligt sätt? Vad man egentligen gör, man skapar utifrån all sensordata försöker man lägga ihop det till en karta som datorn kan tolka. Det kan handla om att man tar fram olika kartbilder över vart det finns hinder och vart det inte finns hinder, körbara ytor, icke-körbara ytor, som man sen skicka vidare till en planeringsalgoritm som ser till så att bilen gör ett bra vägval då, genom den här kartan, genom den här omvärldsinformationen man har försett den med. So now the ignition is on. Good. Okay, good. Det är datorerna på dataracket i den lilla hytten som kör bilen. Så det tänds lampor när den har sett dig. Då tänder den en lampa och talar om för dig att jag ser dig. Så då bör man, då kan man vara lugn. Yes! En applåd! This white line is a human-machine interface, the one that reflects your position when you go around. So you have to have communication. It's not like a normal truck where you can stand in front of the truck and say to someone, yeah, just turn. No one is sitting there. So you have to rely on this vehicle, and the HMI help you to understand that wherever you go around, this follows your position. So you know that you have a contact with this machine, and then you feel comfortable because you know that it's there, you know that it's connected with you, it reflects your position, and then you can work completely comfortable. Det är nästan som att den lever, den kan ju leva själv så att säga. Vi har ju byggt det som en autonom plattform. Vi skulle kunna använda samma sak i vilka bilar som helst. Scanias bilprogram är ju väldigt brett. Alltså, det är det som är en del av vår grej här. Vi vill jobba med modulära system. Under chassit på den här så är det en vanlig Scania-lastbil. Man kan säga att mjukvaran som vi har i AXL har ju tagits fram under många år i andra projekt. Vi har ju haft ett antal autonoma projekt som har drivit fram en mjukvarubas som innehåller
en mängd, vad ska man säga, byggstenar då, som vi sen, ja, på ett modulärt sätt kan bygga ihop till olika applikationer. Så det här är ju bara en inkarnation. Och resultatet är ju kaxigt. Jag tycker att det är... Det är riktigt kaxigt. Den är annorlunda. Men det är en Scania-bil. Man är stolt av att ha med och byggt det här alltså. Jag tänker att det här är inget som någon annan har gjort. Det är stort. Det är ett stort steg. I will feel proud, I have to say, that it works, that our customers believe in what we are doing. It's something that it's working, that it's running for real. So this will be a really good feeling. Det trodde jag aldrig när jag började för 25 år sedan att jag skulle sitta här nu med den här bakom mig. Det hade jag inte kunnat drömma om. Det här har vi gjort själva. Och det är, ja, liten framtids teaser.